Hejsan på dejsan. Jag heter Theo och i de här programmen ska jag berätta för dig om Gud och allt spännande som händer i Bibeln. Följ med in i skolådebibeln och res tillbaka till Abraham, Jona och många fler. Lär dig om Guds rustning och vad det betyder att vara född på nytt. Ja, men hallå där! Glöm inte oss! Vi finns faktiskt också! Oh! Ja, just det, Theo! Här kommer vi! Det där är Luther och Benny. De ställer till tokigheter ibland. Hej! Ge tillbaka med oss! Rona, jag räddar honom. Klave, han är kissemums. Gud måste älska människorna mycket för att betala så högt pris för dem. Visst, Luther? Kom med du också. Dyk in i Guds fantastiska värld tillsammans med oss här i Theo och hans vänner.